Hej, välkomna! Varmt och skönt i England. Idag ska vi lära en bra chipövning. Nummer ett för bra chippning är självklart bollträff. Men det har jag gett lite instruktioner om. När ni får bra bollträff, då ska jag tycka att ni ska chippa med olika klubbor. Lära er hur bollen reagerar, hur mycket rullar den. Här är en pitch 9, 8, 7. Gör så här övning. Lägg ut en handduk eller liknande på green. Försök landa bollen på det målet med olika klubbor. Får jag min pitch? Går vi neråt? 9. Samma sak. När jag har gjort det någon gång, kan ta från sandwich ner till järnsju, då försöker ni landa bollen så nära målet fast på green och se hur bollen beter sig, hur mycket den rullar. Vi landar vid bredvid handduken, 9. Den hamnar där. Så har vi en 7. Ser du den beter sig på green? Landa på samma, försöker landa på samma punkt. Ja, då rullar den cirka 4 meter längre. Då har vi en sandwich. Ska landa på samma punkt. Rullar den lite kortare. Prova det hemma. Först gå igenom alla klubbor. Landa på ett mål, handduk till exempel. Sen försöker ni landa en bredvid och se hur bollen beter sig med olika klubbor på green. Prova det hemma så kommer ni bli bättre chippare. Lycka till. Tack.